Det är alltså dags för frågestund nummer 2 och vi hoppar direkt in här på en fråga. Hur skulle du vilja uppfostra dina blivande barn? Vilka egenskaper och förmågor skulle du önska att dina barn får? Väldigt mycket disciplin. Och nej, jag önskar bara att mina barn blir lika liksom, tuffa och hårda som jag är. Mm. Vad skulle du rekommendera för träning för någon som inte har tränat på länge? Ut och spring mig. Mm. Caroline of Sweden undrar: tja, vad är ditt bästa tips för att bli framgångsrik som kvinna? Förutom att jobba häcken av sig då. Finns det någon hederlig genväg? Nej, genväg finns absolut inte. Men däremot så kan man ju kanske skita i och vara så jävla ödmjuk och ha så mycket skuldkänsla som tjej. Utan man kanske är lite elakare och lömskare och sådär. Ta för sig. Ta för sig och inte bry sig så mycket. Mm. Här har vi en fråga från Linn. Hon undrar: läser du alla kommentarerna du får och hur reagerar du på alla taskiga kommentarer du får? Tar du åt dig och så tycker du är skitcool? Jag läser de flesta kommentarer. Jag försöker att läsa alla kommentarer. Ibland om det är över 100 kommentarer på ett inlägg så kanske jag skummar igenom dem. Men jag läser dem och jag blir inte sårad av elaka kommentarer. Mm. Hallå där, Emily undrar: jo, jag är lite glatt nyfiken på hur du och Magdalena Graf blev vänner. Ses ni ofta? Kan tänka mig att ni har riktigt kul ihop. Det bröts precis vid den frågan på ditt förra video, på din förra videofrågestund. Men det var ju bra att Emily hoppade tillbaka där. Mm. Jag och Magan lärde känna varandra för drygt 2 år sedan, typ 2,5 år sedan på Teatergrillen en kväll. Och så kom vi väldigt bra överens och så blev vi vänner. Och sen har vi egentligen bara blivit bättre och bättre vänner hela tiden. Och Magan är ju fantastisk. Och vi kompletterar varandra väldigt bra också för att vi är väldigt olika på många sätt. Hon är snäll och ödmjuk och god och jag är kanske raka motsatsen. Ja, ni är lite plus och minus kan man säga. Mm. Nu tar vi några korta frågor här från Sara. Vem var killen som var med i Niss? Jessicas pojkvän? Frågetecken. Niklas Agaton, en jättegod vän till både mig och Niklas. Det är ingen romantik där. Nej, det är gamla vänner. Ja. Sara undrar: var du otrogen mot Alex eller var han otrogen mot dig? Ingen otrohet. Mm. Jonas, vem var du otrogen emot och vem är du avundsjuk på? Vadå, vem var jag otrogen mot? Jag vet inte. Du var ju inte otrogen. Men jag har inte varit otrogen. Och det var Jonna som frågade. Vem är jag avundsjuk på? Nej, men det skulle ju vara Kissy då, kanske. Kissy och Blondin väljer jag. Mm. Pest eller kolera? Vad skulle du välja? Köttbullar till ögon eller 10 små snoppar till fingrar? Köttbullar till ögon. Det skulle vara roligt. Mm. Varför det? Då kan du inte se något kanske. Nej, men skit i det. Ja. Vilken kändis tycker du är skitjobbig som du träffat alltså? Jobbig kändis... Ja, det skulle vara Måns Möller i så fall som slickar mig över hela ansiktet när jag träffar honom i torsdags. Mm. Evelina undrar: hej lilla Katrin. Jag undrar om du inte någonsin känner dig som en gammal... Rör inte den för då kan det bli... Ja. Jag undrar om inte du någonsin känner dig som en gammal skata. Med en kille som fotar tuttbrudar och ungdomar som har fler läsare än du har. När ska du ge upp loggandet egentligen? Och en sak till. Hur fan tjänar du dina pengar? Mm. Mina pengar tjänar jag ju... Jag tjänar inte så mycket pengar. Men däremot sluta blogga kommer jag inte göra på jättelänge, tror jag. Jag tycker det är roligt och det har blivit som en del av min vardag. Men känner du dig som en skata? Ja, jag känner mig som en skata och jag är jätteavis på de unga tjejerna. Mm, det förstår jag. Mm. Vilka hemsidor gillar du mest? En jättekul sida är listsidan. Lister på skitroliga saker. Den måste du kolla in. Mm, ska jag kolla in den? För att jag tittar inte på hemsidor annars, så för skojs skull. Mm. Caroline undrar: vad skulle du göra om du kom hem en dag och upptäckte att Bingo är lite mysigt med Kissy? Jag skulle förmodligen... jag skulle nog slå sönder dem båda två. Usch, det låter jobbigt. Du verkar ju vara en rätt arg människa, eller vad jag nu ska kalla det. Vad gillar du för människor egentligen? När du träffar tjejer, och nu menar jag inte en dejt. Vad drar du till hos tjejer? Och vad dras du till när du träffar män? Och nu menar jag inte en dejt. Vad gillar du och vad gillar du inte? Oj! Det är nog samma. Det är nog humor. Och det viktigaste är att människorna är liksom roliga och vulgära. Mm. Och annorlunda, tror jag.
Inte ordinära. Nej. Nej. Färgstarka personligheter. Ja. Starka individer. Mm. Karaktärer. Ja. Emma undrar, var du och Bingo ihop när han var gäst i ditt sexprogram? Jag minns att jag reagerade när han erbjöd dig att visa tallkörtlarna på sin snopp efter sändning. Och du log så sött. Alltså, var ni redan ihop eller var det på G? Frågetecken. Och har han tallkörtlar på sin snopp? Har du det? Jag har aldrig kontrollerat. Ja, men lite grann kanske. Men de märks inte så. Men de är jättesmå. De ska inte synas. Alltså, det alla har ju det. Men var är de då under liksom hållandet eller? Nej, men de kan vara lite bredvid så. Jag kan visa det sen. Men hur kommer det sig att jag inte har sett det? Jag det är så små liksom. Så varför sitter du och skryter i mitt program om att du har böter på ballen om du inte har det? Men gud, var det inte så att jag skröt? Jag försökte bara vara ärlig, för att när jag upptäckte de här så var jag, tyckte jag att det var jättejobbigt. Och det var det jag berättade i ditt program. Och jag trodde att det var en könssjukdom. Och då tänker jag att andra unga män kanske då kan förstå att det inte är någonting farligt. Det är vanligt. Mm. Man har små tallkörtlar. Ja, jag har i alla fall inte lagt märke till de där tallkörtlarna. Nej, det var egentligen ingenting mellan mig och Bingo när han var här i programmet. För att, du hade mer snack från folk. Ja, det var mycket snack på stan och det var väldigt många som var helt säkra på att vi hade legat med varandra. Och så, men det var faktiskt ingenting. Och sen, samma dag efter programmet stack du till USA och var borta i två veckor. Ja. Och så att, nej. Då ska vi se här. Hej, måste nej inte här. Vad tycker du? Ja. Eller att inte. Hoppa över om det är samma fråga. Ja. Hej Katrin, jag funderar på hur pass mycket Stureplans kändistjejer bryr sig i kost. Äter de flesta vanliga nyttigt, äter de lite generellt? Finns det någon jargong hur man äter, typ äter Hanna Graf bra och liksom Carina Berg och Janine Bing äter de bra? Alltså, jag skulle vilja säga så här att det är jävligt enkelt alltså, och man ska fan inte tro något annat. De tjejerna som är skitsmala, de äter inte. De tjejerna som har en snygg kropp fast lite fett på kroppen, de äter förmodligen väldigt hälsosamt och hela den här nötter och avokadometoder och tränar. Och de tjejerna som är lite mulliga äter kanske lite för mycket ibland. Det är så enkelt alltså. Har du ofta sex? Känns det lagom eller skulle vilja göra det oftare eller mer sällan? Har du sex oftare med Bingo än du hade med Alex? Det där var intressant. Ja, alltså det säger sig självt att man har mera sex i början av ett förhållande. Och jag och Bingo, hur länge har vi varit ihop nu? 7 månader? Ja. Snart 7 månader. Så att det är klart att vi har mera sex än vad jag och Alex hade i slutet av vårt förhållande. Det är supernaturligt. Men ja, och jag får nog säga att jag är väldigt nöjd där. Mm. Det var kul att höra. Det var ju lite kul för mig att höra. Vad är det för proteinpulver Bingo dricker från proteinfabriken? Har sett att de har viktökningspulver. Blir man inte dålig i magen av detta? Och kan man dricka det utan att träna? Alltså jag kan säga så här. Ska du ta av det nu? Nej, jag ska bara visa en burk. Den här, det är två kan man säga. Det är den här som är med liksom lite kolhydrater i. Den heter Waytech. Och sen så är det en som är Way Isolate, eller Isolate, vad man ska säga. Som, oj. Ja, den är med. Men alltså jag tycker de här är jag tycker de här är helt fantastiska, men det är för att jag har ju testat massa olika och den här. Ja, vi måste sluta. Avrunda. Ja, de är jättebra. Jag blir inte dålig i magen, men jag tycker man. Jo, du blir dålig i magen. Du sitter ju fan på toa hela tiden. Ja, men det har jag alltid gjort. Ja, så det är ingenting med protein att göra, utan stopp. Hej då.